God morgon. Välkomna hit. Carina heter jag. Jag har varit här i 12 år. Väg ut i världen. En av de närmare 500 000 bilar vi hann tillverka under våra 20 år. Vi hann också skapa oss ett namn som bilvärlden såg upp till. Nedläggningen av Kalmarverken berodde inte på att vi gjorde ett dåligt jobb, tvärtom. Effektiviteten och leveransprecisionen låg i topp. Yrkesstoltheten också. Och kvaliteten på de bilar vi levererade var av högsta världsklass. Nytänkande överhuvudtaget. Det var ju det Kalmarverken stod för från början. Det var modigt att ta PG på den tiden och våga ta de här besluten och göra något extra. Det var ju ett jättesteg han tog då. Han var ju inte så gammal heller. Han var väl under 35 år i alla fall. Och våga ta detta mot hela bilvärlden, att bryta upp det här löpande bandet och göra någonting annorlunda. Just med syfte på att göra det mänskliga, om vi får kalla det för det, monteringsjobbet. Utav våra kompisar i Göteborg, han har sagt till mig, och det tycker jag är klokt, han säger det, att människan är ingen resurs, men att människorna har resurser som vi som ledare då måste lära oss att ta vara på. Det finns mycket tekniska finesser och robotar och allting, men det är faktiskt människan som har gjort det mesta. Och jag brukar säga det, att byggnad, det kan man lägga upp ett antal kronor eller miljoner kronor och så får man det. En sån byggnad som man vill ha, men att bygga upp ett fungerande team, ett engagerat team på det sätt som vi har här, det går man inte ut och handla på entreprenad. Med blommorna i Pannomet som vi har ute, de fick vi dit 77 när jag började. Jag började 76 i Pannomet. Och sen har vi haft dem där. Vi hade 25 stora krukor som man sen sålde ut. För de har varit på kontor tidigare. Och det var ungefär 1,5 meter höga. Och idag är de nästan 12 meter höga. Den står längst bort i Pannomet. Den andra vet jag inte hur den är, den där stora Benjamin-fikusen. Och sen har vi fått ner mycket blommor hit som vi har fått som kallat till för att förbättra dem, så får lite värme och lite annat klimat. Och då har de börjat växa igen. Så vi lämnat ut dem till kontoret där de kom ifrån. Så det var som en liten läkarstation liksom för dem. Ja, det här är grejer och det gör ont, gör det, va? Det, som man sa. För de vet ju mina ömma punkter, de håller på och pelar på, va? Så det underverk gör det. Hit i företagshälsovården så kommer de allra flesta av de anställda, och vi har väl i stort sett träffat alla. Det har varit mycket duktiga bilarbetare, montörer och ledare, hantverkare. Och vi har också sett att vi har en hel del duktiga konstnärer. Thank you.
För det är ju mycket trafik, olika, det är ju, ser mycket rotigt ut. Och helst på materialsidan på torget när de kör alla truckarna med materialet där, där är ju, där tror man ju det ska smälla varje minut, men det gör det ju aldrig, utan det är, händer det några avåkningar här så händer det inte inomhus i alla fall. Den är lite kokig den där stolpen där, det var jag den med. Så att ett tag så gick jag under namnet offroad, men det har de glömt nu, för det är ett tag sedan. Det här är den bästa arbetsplatsen jag har varit på. Det är kompisarna, lagandan där, om man säger så, sammanhållningen och ja, rent, fint, snyggt, trevliga människor. Så jag började ju i monteringen 74 då och jobbade där i 1,5 år. Så att så jag har ju varit privilegierad, kan man väl säga, som var med från början. De som har kommit in efteråt och kanske stått i monteringen i många år, de tycker ju förmodligen inte som jag, va. Så att visst, det är många som tycker att det här har varit dåligt och så, va. Men har man provat på någonting annat innan man kom hit, då tycker man inte det. Ja, många har ju tänkt sig att kanske jobba något år här från början och så, att de har blivit kvar. Det måste ju bero på att det är bra kompisar och lagandan som gör detta. Har vi en arbetsmarknad där det finns gott om jobb, då tror jag bilindustrin har väldigt svårt för att få dit folk på en linemontering. Men däremot här, som vi har jobbat här på Kalmarverken, det vill jag påstå, det är inga problem att få hit folk. För det är ett av de bästa jobb jag har haft under mitt arbetsliv. Det är jättebra alltså. Ja, jag har ju väldigt svårt att tänka mig någon sämre. Eller förlåt, tvärtom. Någon bättre. Nummer, namn och skolnummer och telefonnummer och allt. Ja, det är jag jävla telefonnummer. Gör det inte. Är du rädd, va? Kolla, kan jag få 20 minuter? Ja, det kan vi få. Pasta är väldigt populärt. Pastarätter och såna här rotmos och potatismos och såna där saker. Redig husmanskost tycker de om. Och så pastarätter. Mm. Det är väl det som är populärt, tror jag. Så, varsågod. Hejsan. Vi säljer ju mycket glass, gör vi ju. Mycket smågodis. Hejsan, hejsan. 9,50. Så? Tack så mycket. Tack ska du ha. Nej. Var du nöjd? Ja, jag kommer sakna detta mycket. Det tror jag. Ja, arbetskamraterna framförallt är ju det bästa. Och sen är jag jobbet med. Jag kommer att sakna kompisarna och arbetsplatsen här. Och allt jag har gjort under dessa år. Ja, det var kamratskap. Det är väl det man kommer sakna första hand på. Ja, det är kompisarna och de som man har jobbat ihop med i många år. Det är väl det man kommer att minnas. Det är väl det roliga som man har haft. Det tråkiga hoppas man glömmer. Thank you.
Bäst. Men sen hade vi ett eget mål inom lagområdet, för det var att bli världsbäst. Nu blev vi också. Tydligen så att kvaliteten gäller inte längre nu. Eller vad är det som gäller? Det frågar jag mig. Nu har vi uppnått den här bästa kvaliteten i hela världen bland bilbyggare. Jag fattar ingenting av det, för att vid de här J.D. Power-undersökningarna är vi världsbäst. Och jag kan inte fatta att de kan sälja bilar med sämre kvalitet än vad till exempel japanerna har. Det måste ju vara ett argument som slår ut allting annat om man kan leverera bilar med hög kvalitet. Så det jag fattar inte det här beslutet, det gör jag faktiskt inte. Alla har försökt att göra ett bra jobb och det har visat resultat. Tyvärr så blev det ju inte så som vi hade hoppats. Det blir en nedläggning istället för uppskattning. Men nu är det som det är. Man hade hoppats på att få jobba till pension. Man känner sig inte precis utsliten ännu. Kunde ha haft lite mer att ge. Men nu som arbetsmarknaden är så får man väl inget mer jobb. Kan du tänka mig. De kan lägga ner fabriken och kan göra mycket men... De kan inte ta ifrån oss kunskapen och den stolthet vi känner då för det resultat vi har gjort. Vi har i varje fall satt spår inom hela Volvo med vårt sätt att jobba och vårt sätt att vara. Vi själva, vi ska ta det med oss på de nya jobb vi kommer, tycker jag. Och försöka visa på även andra ställen då att det här sättet är överlägset det traditionella.
Jag är djupt imponerad måste jag säga att man orkat och jobba på, på det sättet vi har gjort även i sådana här situationer. Det är det jag kommer minnas allra mest. Woo, woo, woo!